Hejsan! Jag har nu kommit ut med en bok med mina forskningsresultat efter många års studier av var Homeros kämpar som störtade regimen i Troja kom ifrån. Boken heter Finding Achaia. Och direkt på det viktigaste. Ordet Achaia finns kvar som ett namn på en region. Och det är idag Göinge. De här som attackerade Troja, de var inte greker, för Grekland fanns inte då. De var skandinaver. De var förfäder till vikingarna. Men betyder det att våra förfäder pratade grekiska? Undrar du kanske? Nej, det gör det inte. För överklassen då pratade det språk som sedan blev grekiska. Det var en global elit. Men den breda massan av folket, det är våra förfäder. Och de hade varit här som de första som kom hit efter istiden. Och sen kom det några jordbrukare. Men framförallt så var det de som först kom hit efter istiden. Men som hade då kungar och ledare som pratade protogrekiska. Och därmed kunde kommunicera med dem där nere i Troja. Det var orsaken till att de kunde prata. De hade samma språk. Och förresten så var det ganska nyligen efter som indoeuropeiskan hade delat upp sig. Så det var inte så många språk i Europa då som det är nu. Och varifrån i Skandinavien kom de? Jo, från hela Skandinavien, den del där det idag pratas germanska språk. Så inte från finska fastlandet, men från Åland och hela Danmark, Norge och Sverige, utom längst i norr. Och de kom till och med uppifrån fjällen. Oviksfjällen kom de ifrån och Tröndelag. Så nu kanske någon säger att det här verkar ju alldeles vansinnigt och tokigt. Men titta här, det här är en bok, Arkeologi i Norden för universitet av professor Göran Burenhult. Och vad har vi här? Jo, ett stort bronsfynd från Loshult i, vad ligger i Loshult? Göinge. Och här nere har vi ett par figurer. Och de här figurerna, bronsfigurerna, där skriver han i boken att de har förtjockade vadpartier. Ursäkta, men om du tittar lite noggrannare så ser de att de är alldeles vassa och plana. Det där är ju inte några ben. Det där är benskydd. Och Homeros skriver i Iliaden att akajerna hade kraftiga och de hade väl utförda benskydd. Det var benskydd av brons de hade. Och hatten är också typisk för det. Och det här fyndet är från äldre bronsåldern, andra perioden. Det betyder alltså samtidigt med den minoiska och mykenska civilisationen i Grekland. Så det är alltså långt efter trojanska kriget. För, som jag skriver här, trojanska kriget, det var inte i slutet av bronsåldern som man hade trott. Det var inte ens i början av bronsåldern i Norden. Det var vad arkeologerna här kallar stenåldern, eller kopparstenåldern. Så, och det är därför så många av krigarna som kommer hade stenvapen. Slog in skallen på fienden med en stenklubba. Det var alltså stenåldersmänniskor, bokstavligen, som seglade från Sverige till vad som nu är Turkiet. Och intog och plundrade den förmodligen bäst befästa staden i Anatolien. Med metertjocka murar. Med hjälp av trojanska hästen. Och på tal om det så undrar du säkert, var kom Odysseus då ifrån? Jo, Odysseus, han var från Tjörn. Det är föregångaren till Alfhem. Och här har jag hittat var han bodde och var han steg i land och var hans svinaherde bodde. Och vilken stig Odysseus svinaherde Eumelos gick på för att informera att Telemakos, hans son, hade kommit hem. Allt detta finns i boken. Så, här finns också
kort på där han bodde, för Olsby slott, det är ju känt. Olsby slott ligger här. Och uppe på Olsby slott finns det är en helt fantastisk fornborg alltså. Och det här stället, här var det säkert han bodde. Och det var säkert där de lagade maten på den stenhällen. Eller det som de kallar i Iliaden altaret. Det var alltså en plan sten som de använde. Så åk dit och titta på det om du vill se var Odysseus bodde. Och var bodde Agamemnon, kanske du undrar? Jo, Agamemnon, han bodde i Kivik på Stenshuvud. Och här, det är därför kungagraven finns där. Och här förresten, här uppe i Göinge, här har vi den största koncentrationen av hällristningar på hjul och vagnar i världen, i Europa i alla fall. Och det var där de var först, det var där de gjorde de här. Det är därför som Göinge alltid har varit kända för att vara duktiga hantverkare och vapensmeder. Därför att de har gjort det sedan stenåldern. Och här är Haväng, Dösen, där de offrade i en hekatomb innan de seglade till Troja. Och en orm kom fram och åt upp 8 fågelungar. Och här i kungagraven i Kivik, vad har vi där om inte stenar som visar 8 fåglar vid ett altare? Och här igen 8 fåglar och en siare, Kalkis, som var från Göinge. Det var han som sa de bevingade orden. Opsimon opsitel, jag ska översätta. Sent att påbörja, sent att slutföras. Men minnet av vilket aldrig kommer att dö. Det var från Göinge. Boken finns till försäljning. Det går att beställa den online. Jag ska lämna länken här. Det kommer fler böcker. För det var alltså geografin som jag presenterar nu. Nu håller jag på att skriva en bok om historien. Från istiden och framåt. Signing off!